Hejsan! I höstas så fick jag ett samtal av Stockholm och habiliteringen på Rosenlundssjukhuset och frågan om jag ville vara med och spela in en film om mig ifrån ett perspektiv från att jag har IF som står för intellektuell funktionsnedsättning. Och självklart tackade jag ja. Så jag tänkte låta er hänga med på den. Så häng med vet jag här. Erbjudande om att spela in en film om mig och min diagnos IF som står för intellektuell funktionsnedsättning. Och jag tackar jag så självklart och nu är de arbetade, klippta och klara och redigera. Så att idag är det dags för att se resultatet och jag tänkte bjuda med er. Så häng med här så ska vi se hur det går på filmpremiären ikväll. Äggost, ja. Nu i höstas har vi spelat in dem och nu är de färdigredigerade och klippta och nu är det dags för premiären. Så att nu är vi här och ska se filmen om Mattias som har IF. Tre korta filmer. Ja, Mattias. Hur gick det då, visningen? Visningen gick jättebra. Jag blev väldigt förvånad eller att jag var så bra. Här är kamerakontakt med kameran, att jag pratar så bra som jag gjorde på de här filmerna om mig. Jag har sett på alla filmer här nu, tre kortfilmer om mig och mina vänner som varit med och spelat in. Har man fått ställa frågor här bland de som varit här, var några stycken. Nu ska vi fortsätta mängna vidare och jag fick lite blommor som tack för att jag har spelat in dem här. Men också att jag har fått erbjuda att spela in en podd som jag ska göra under januari 2023. Och så det kommer väl också ut någon gång till våren, en podd som handlar om IF också. Men mer om det då kanske. Men nu ska jag fortsätta mingla vidare. Och hörni, skål på er. Går du nära din familj eller din pappa Mattias? Nej, jag flyttade 2016 totalt helt från hela min familj och släkt, hela 50 min. Flyttade upp till Stockholm för att utveckla mitt liv och testa nya saker i mitt liv och utvecklas.